since when did you start advocating this kind of journalism, huh? You're the one that's always talking about increasing the sales. Yeah, but not this one. Snälla! Men allvarligt! Vad håller du på med? Förlåt, det var bara ett skämt. Ja, jättekul. Kom och tjocka. Det var bara ett skämt. Jag vet inte vad det är med dig. Men jag lovar att jag inte ska göra om det. Gillar inte att du håller på sig där. Okej, jag lovar. Aldrig igen. Gubbe. Förlåt mig. Okej. Okay.